idag kommer det vara en ny serie på min kanal som kommer heta Cykelgenomgång. Och egentligen vad det betyder är att jag kommer ta en cykel som den här, och det kan vara vilken cykel som helst. Sen kommer jag gå igenom varenda del och visa allting som vi har bytt ut och typ hur bra kvalitet cykeln faktiskt är. Så här har vi en 80-tals Roadmaster 20-tums cykel som den här köpte jag för 50 kronor från en loppis. Den var en hel skrothög innan vi köpte den och fixade den. Så det här var det första videon jag använde den här tripod-grejen. Så vi får se hur det blir. Så nu kommer jag bara gå igenom allt med den här. Mest av delarna är original. Men det är lite som vi har bytt ut som däck och slang som de också sitter på den här. Så det går att tuta. Så vi kan börja här fram. Den har den här bromsen, jag tror det är faktiskt original. Jag kan visa varför jag aldrig använder bakbromsen lite senare, fast det är original och den fungerar knappt. Det tar typ 20 sekunder att sakta ner helt. Kommer inte så ner benen. Så vi har här fram har vi det är 20 tum fälg, hundideck och slang. Det är lite rostigt på några ställen, fast ganska okej. Det är lite skada på sidan där för de här bromsarna. Sen här har vi något, det här, jag tror det här är originalstyren med originalgreppen. Och här är en liten shifter som knappen gör. Och jag håller på att snubbla. Så det fungerar knappt shiftern, eller färdigt den fungerar inte. För här har vi sett fast en grej så den är fast i en växel. Det fungerar inte först ändå. Så sen har vi den här tutan igen. Och ramen, den är i ganska bra skick. Här sätter jag ett klistermärke från Ica när vi köpte någon banan. Då sätter jag på klistermärken här, nu är det helt borta. Ramen verkar vara i okej skick. Och det är också lite rost, här lite rost. Men annars är inget fel. Vi har det här vattenflaskehållaren. Och då här sadeln och sadelstolpen. Det går inte att se det för det är en hel plastpåse här. Den här sadeln som är här, den läcker. Så vatten samlas här i. Så när man sätter sig så läcker det ut. Därför är det en påse här så inte det kommer in i byxorna. Den här har sånt här stöd som är bra, för då kan jag göra det här. Sen har vi nya pedaler från en annan cykel. Det är ganska länge sedan jag sätter på dem nu. Sen kugghjulet här fram. Det är ganska stort och sånt här bak är ganska lite, så det är inte riktigt så enkelt att trampa, men den går ganska snabbt. Och kedjan är nog original från 80-talet. Kedjeskydd också det. Sen har vi pakethållaren som är original från 80-talet. Det fattas några skruvar, fast det gör inget. Och det här bakfälgen. Det här då är en vanlig cykel med bakbroms. Jag tror man kan se på andra sidan sitter det fast en grej. Men då om jag trampar baklänge så ser jag att ingenting händer. Och därför kan jag lera över hela min hand. Fast det är för bakbromsen gör trasig. Jag ska bara tvätta rent min hand. Så. Bakbromsen är helt trasig. Den fungerar inte. Den bara snurrar och snurrar bak jättemycket. Så det är inte så bra. Och typ hela den här. Det ser ganska cool ut, men det är fortfarande lite problem. Som bromsarna fungerar knappt. Det är ingen växel. Och sen typ, jag tror det är allt. Så
fasaden också. Det läcker, det är också ett problem. Men annars är det inte så mycket fel, det är bara hur den ser ut. Det kommer komma fler sådana här videos med andra cyklar. Det här var del 1. Så om ni tycker att den här videon var bra, jag använder faktiskt tripoden som jag sa tidigare. Och då kan jag filma enkelt när jag fixar cyklar. Så vi får se lite hur det blir, vad det blir för videos då. Fast det kommer vara allt för den här videon, hej då.